Okej, idag ska vi börja med redskapsgymnastik. I bock och... Hej, hej! Hej, hej! Idag vill Jens föräldrar vara med på gympan också. Hallå! Hej, Marie! Peter och jag, vi är så nyfikna på hur ni har det här på gympan. Det här ska bli jätteroligt! Ja, härligt att få röra på sig också. Vi vuxna sitter ju mest still hela dagarna, va? Jens, jag tog med ett par extra kalsonger till dig. Jens, han har så lätt att glömma att ta med sig rena kalsonger. Jag tog med ett par extra, om det är någon som behöver. Ja, vi börjar med uppvärmning. Ja! Yes! Nej, oj, Jens, det här är alldeles för högt. Kom här, Peter, och håll på andra sidan. Ja, ja, så här. Wow, grannen, snyggt alltså. Ja. Det är bra om ni låter Jens försöka själv på det här. Ja, ja, det är bra förstås. Så, försök. Så, ja, vi håller i det här. Det är ingen fara, ingen fara. Oops. Skam den som ger sig. Alla får vara med. Det är inte det här för farligt för dig, Jens. Nej, jag vill faktiskt göra nu. Där kom den där också. Tjoho! Kom hit allesammans! Hörni, vad roligt det var att få vara med er och göra lite redskapsgymnastik. Nu undrar Peter och jag om vi skulle kunna få lov att göra en lite grej. Yes! Ja, vi har en grej som vi tror att ni kommer att gilla. Mm. Okej, Peter och Lena, ni får 10 minuter då. Härligt! Har ni hört talas om frigörande dans? Nähä, ja, Lena här, hon älskar frigörande dans. Ja, ja, det gör jag. Och jag vet hur stressigt ni har det i skolan. Mm, stress är inte bra. Och vi vuxna, vi stressar alldeles för mycket, eller hur, läraren? Och då kan det vara bra att bara släppa taget och dansa. Yes! Res på er och var med och dansa. Ja, kom igen, kom igen. Släpp loss. Så, då har det gått 10 minuter. Tack så mycket för idag. Peter och Lena? Peter och Lena? Oj, är det redan klart? Wow! Och jag är helt avslappnad. Lena, du är fantastisk. Du är fantastisk. Ah, visst var det skönt att dansa, Jens. Sådär. Nu ska du och jag, Marie, gå ner och duscha med de andra tjejerna. Om jag kan få låna en handduk åt dig. Ses sen! Ses sen. Ja, du och jag, Jens, vi går ner och busar med de andra grabbarna. Nej. Härligt, härligt.
Ja, må hon leva. Ja, må hon leva. Ja. Vem kan det vara så här tidigt morgon? Ja, må hon leva. Ja, må hon leva. Men var är födelsedagsbarnet någonstans? Hon sover. Vi skulle precis uppvakta henne. Ja, men vad bra. Då kan vi följa med. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva ut i hundrade år. Ja, ska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för Marie som fyller 11 år idag. Hon lever. Hurra, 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 hurra. Är ni här också? Det är de som vill den. Ja, tack Åsa att vi får vara med och fira din fantastiska dotter. Det betyder så mycket för oss, Marie. Ja, då blir vi en i familjen, tjejen. Nej, dags att blåsa ut ljusen. Bravo! Ja, bravo! Och öppna paketen. Ja, vi har också faktiskt en tårta med ljus. Ja, men vad bra, det blir två. Oh. Varsågod, gumman. Ja. Tack. Åh, tack mamma, det är det fina smycket jag ville ha. Jens har också med sig ett paket. Va? Har han? Ja. Vi har fixat det åt dig. Du kunde inte komma i tonen. Här, gör det, gör det, gör det. Då en träslev. Jens gjorde den i träslöjden när han var 7 år. Gulligt, va? Jättebra att äta gröt med. Mm. Tack då, Jens. Och då sa jag, indianer har väl inte så långa ben? Det där blev bara roligare för varje gång du berättar det. Långa ben. Ja, nej, nu måste vi nog åka till jobbet. Ska ni inte jobba med? Nej, vi har tagit ledigt idag. Marie fyller år. Ja, vi tar alltid ledigt när Jens fyller år, så vi tänkte att varför inte... Ja, ja, vad trevligt, ja. Ja, men vi måste åka i alla fall. Så Marie, kommer du? Vi vill gärna skjutsa Marie och Jens i skolan om det är okej. Vi är ju lediga. Ja, vi har en överraskning till Marie. Jaha. Mm. Jaha, ja, ja. Åker du med Lena och Peter då? Så ses vi i eftermiddag, gumman. Mm. Mm. Hej, hej. Nu du! Ta-da! Men titta, här kommer ju herr Bäver, barnens favorit. Säg hej till herr Bäver, Marie. Hej, herr Bäver. Herr Bäver, han säger att han gärna vill köra dig till skolan idag. Vad roligt att herr Bäver ska skjutsa oss. Måste han det? Nej, han måste inte. Men han gör det för att han är snäll. För att han vill fira Maries födelsedag. Så, då går vi. Nu går vi efter herr Bäver. Förlåt. Det är okej. Kvack! Vet ni vem jag är? Nej. Jag är fru Anka och jag ska också följa med. Kvack! Roligt, va? Har du haft en bra födelsedagsklänning? Ja, den började ju bra. Tack för halsbandet. Mm. Ens föräldrar är kanske lite jobbiga. Alltså, de är ju snälla och så, men det var lite jobbigt att fru Anka och herr Bäver skulle följa med på alla lektioner. Herr Bäver säger att det rätta svaret är 12. Tur att de inte följer med hem. Verkligen. Godnatt, gumman. Herr Bäver, han säger än en gång grattis på födelsedagen, Marie! Det finns ingen annan söt pojke i skolan som du gillar? Nej, jag gillar bara Jens. Är du säker, Marie? Ja, tyvärr. Han tänker väl inte...
på skolan idag? Mm. Blir det fredagsmys ikväll? Jaha, det blir tacos. Hallå, hallå! Oh, hej! Hej, ni kan väl komma hem till oss om fredagsmys istället? Nej, ja, men så kan vi äta tacos och Jens och Marie vill ju vara tillsammans också. Det vill ni väl, Jens och Marie? Det hade varit så roligt. Varför tackar vi ja till det här? Vi ska fredagsmys själva. Ja, men jag vet inte. Helena var så himla på. Förlåt. Nu kommer jag att prata bilar med Peter hela kvällen. Fredagsmys! Har du, Hasse? Vad kör du för bil nu för tiden, va? Jag kör ingen bil. Jag har ju inte körkort. Nej, just det. Men du, om du hade körkort, vad skulle du köra? Volvo, kanske. Volvo? Ja, varför inte? Volvo. Mm. Kan inte ni ha myskläder på er när det är fredagsmys? Nej, nej. Du kan ha vanliga kläder. Jaha. Jo, du, Åsa, jag har en del kläder som jag har vuxit ut. Ja, man blir ju inte mindre med åren. Om det är något som du skulle vilja titta på? No. Ja, men vad bra, då tittar vi på det sen. Men nu så blir det taco! Taco! Arriba! Taco! Vamos a la playa! Vi glömde köpa köttfärs, men så kom vi på att vi har ju flera burkar makrill i tomatsås. Och det går ju lika bra. Så, och så ska vi ha lite taco krydda. Smaskens, Lena. Så, oj, och nu fräser vi på. Ja, Hasse. Du kanske inte vet hur man gör, men när man gör tacos då kan man ta lite vad som helst, va? Så därför har vi lite finhackad råpotatis här. Här har vi lite stuvad spenat. Och här har vi... Ja, det vet jag inte riktigt vad det är, men ta rajäl. Rajäl. Här lite till. Ja, visst var det gott, hörni? Ja. Mm. Hörni, tänk om man skulle äta tacos varje dag. Va? Då skulle man ha fredagsmys varenda kväll. Eller snarare måndagsmys, tisdagsmys, onsdagsmys, torsdagsmys och fredagsmys! Så, då ska vi gå ut och fixa i köket. Kom med här, Jens och Peter. Oj, vad snabbt ni åt upp. Vill ni ha mer? Nej, tack, det är bra. Jag är mätt. BMW då? Om du gillar Volvo så gillar väl BMW? Jo. Kanske. Mm. Det var bra på dig. Jag har tänkt på det att du och jag har ju samma stil, Åsa. Mm. Ska vi se, vad finns det mer här? Åh, den där. Oj, vad fin den var på dig. Ford. Ja. De här, de ska vi lite i grenen på mig, så att de får du. Så, ska vi se vad det finns mer för någonting här. Lamborghini då? Jo, visst. Porsche? Kanske. Så, nu har Åsa fått massor av kläder. Och så fick Marie några av dina gamla, Jens. Va, nej? Jo. Ja, här kommer jag med lite chips. Det är Norrköping. Det kan inte vara. Det är Norrköping. Det är Norrköping. Vad hungriga ni är. Det är som att ni inte har ätit på flera timmar. Ska ni redan gå? Glöm inte kläderna. Jaha. Jag tar.
Hörrni, vilket lyckat fredagsmys det blev. Lena, du är fantastisk, älskling. Fantastisk. Jättebra. Här sitter ni och har det tråkigt. Det är inte alls tråkigt. Nej, men kanske snart. Vi har en jättebra idé. Det har kommit något nytt som heter stand-up comedy. Och vi har fixat biljetter, så vi åker nu på en gång. Åh, vad det ska bli roligt att få skratta. Ja, ett gott skratt förlänger livet, grabben. Kom nu. Häng med. Nu börjar det snart. På med skojkepsarna. Jarr! Så, ja, då ska ni ha era. Nej! Va? Jo, det är perfekt när man ska ha lite skoj. Kom igen nu, grabben, det blir skoj. Så, ja. Så, ja. Klapp, klapp, klapp. Så. Och ska Marie också ha. Hon ska inte vara sämre. Oj, oj, klapp, klapp. Hej och välkomna till vår stand-up-kväll. Jag vill att ni ger en stor applåd för kvällens huvudnummer, Lena Frisk. Tack. Och underbart att vara här. Härligt, härligt. Hej, tjena, tjena. Alltså när man har börjat bli lite äldre, då får man ju använda mer produkter. Ja, jag ska säga, jag har också märkt det. Jag fick en produkt faktiskt av min man. Det var en jag bad dem köpa en skönhetsprodukt. En skönhetsprodukt! Ja. Och jag fick en deo. Och det var så här, det var en det stod Pro Age på den. Den hette så, Pro Age. Alltså, är det någonstans som jag inte känner att jag börjar åldras, så är det armhålorna. Jag har en massa hår under armarna. Ja, men det ser ut som en sån tvättbjörn. Så att jag förstår att... Jag tycker hon ser ut som en nallebjörn. Underbart, jättekul. Men när jag ser henne så kommer jag att tänka på min farmor. Och hon var norrlänning, hon kom från Norrland. Och där. Jag var uppe och hälsade på henne där. Och då fick man... Mycket mygg där. Det är myggigt! Har du varit där? Det är jättemycket mygg där. Och då fick jag en produkt. Och då var det någon slags myggrollon. Och hur ofta blir man stucken i armhålorna? Det är ju liksom... Det där sista fattar inte jag, men jag tycker ändå att det är roligt att vara här. Ja, vi fattar inte allt, men vi tycker att det är ändå jättekul. Okej, härligt, ni har varit en underbar publik. Vi tar 15 minuters paus. Och så ses vi igen om en stund. Och så kanske ni kan hinna ikapp lite grann. Tack så mycket. Men vad gör vi här? Åh, hej, är det ni? Vill ni att jag ska förklara skämten? Nej, barnen vill så hemskt gärna ha din autograf. Ja, men absolut. Alltså, vi tycker du är helt fantastisk. Hur gör du? Ja, vi skulle gärna vilja ha lite tips för att vara lika rolig som du. Va? Ja, alltså, det är ju bara att man ska skapa en bra kontakt med publiken och ja, att man säger roliga skämt som publiken känner igen sig. Och så, det viktigaste är faktiskt att man har roligt själv på scenen, faktiskt. Jag ser att man har roligt själv på scenen. Ja, fick du med allt? Ja, ja. Bra. Var det bra? Så. Tack så mycket. Hoppas att ni har haft en rolig paus. Nu ska kvällen bli ännu roligare. Välkommen tillbaka upp på scen, Lena Frisk! Nu blev det inte Lena, utan nu tänkte vi att vi skulle ta tillfället i akt och köra lite stand-up comedy. Ja, jag brukar ofta få höra på jobbet att jag är rolig. Vad är det som brukar hända på ditt jobb, Peter? Ja, just det. Visst, brukar det vara kaffepaus på jobbet ibland? Jo, absolut. Det känner du igen? Ja. Han känner igen sig där. Det kände han igen sig. Han känner igen sig där. Jo, och visst kan den här kaffepausen vara ganska trevlig, eller hur? Ja, jo. Jo, jo. Ja. Jo, men när kaffepausen är som trevligast, då bara tar den slut. Man bara, hallå, vart tog pausen vägen? Ni är en underbar publik. Ja, det är ni, verkligen. Jo, och vi har ju, Lena, vi har ju en son tillsammans. Yes, vi har en son tillsammans och han heter Jens. Och han sitter där om alla vänder sig om och tittar på honom. Och nu har han blivit så stor så att han har en flickvän. Hon heter Marie och sitter där bredvid. Jo, när Jens var liten då hade han ju blöjor. En dag så säger Jens, mamma, jag vill inte ha blöjor längre. Och så sätter han blöjan på huvudet.
människor skulle gå runt och prata. Alla människor. Nej. Ja. Nej, men nu tror jag vi måste sluta, annars kommer alla här bara skratta ihjäl sig. Ja. Som allt roligt så är det alldeles för kort. Ja. Tack för oss! Precis som kaffepausen. Ja. Kom nu, Hans. Nej, jag vill inte. Det var inte jag som tackade ja till den här kräftskivan. Ja, men Marie gillar ju Jens. Då får vi försöka stötta henne och träffa Peter Lena lite då. Varför har de en kräftskiva på vintern? Men kom nu, mamma. Ja, jag tänker i alla fall försöka. Ja, men hur svårt kan det vara, Hans? Ja, Jens, var du mamma och pappa då? Mamma, pappa, de har kommit. Hallå, Åsa. Hej. Vad har du min polare Hasse då? Ja, ah, han var tvungen att jobba över. Han ville jättegärna komma och träffa er, tyvärr. Ah, nej, vad tråkigt. Missar jag att det är roliga? Ja, då får vi rå om dig riktigt ordentligt, Åsa. Jag kommer snart, jag tar bara badet i spadet. Va? Ja, badet i spadet. Va? Känner du inte till det? Nej. Så man kokar kräftorna och sen sparar man spadet och så badar man i det. Det är en tradition från Hälsingland. Jag kommer ju därifrån. Det friskar upp. Det finns plats för dig och Marie också. Nej, tack. Inte, men i så fall så finns det chips i vardagsrummet. Så sätt dig där så kommer vi strax. Mm. Idag så går vi baklänges. I Hälsingland så försöker man alltid efterlikna kräftan så mycket som möjligt när man har kräftskiva. Man dansar som kräftor, leker som kräftor, tänker som kräftor, bollar som kräftor, hoppar som kräftor, niger som kräftor, steker som kräftor, skrattar som kräftor, dricker kaffe som kräftor, kikar som kräftor, tänker som kräftor. Tada! Då är det dags att äta. Åh, tack, jag är jättehungrig. Men först ska vi lära oss lite mer om dessa ädla djur. Kräftor tillhör leddjuren och har en segmenterad kropp och ett yttre hårt exoskelett. De yttre anatomiska drag som är kännetecknande för kräftorna är att kroppen kan delas upp i fram- och bakkropp. Det är ganska långt det här. Ska jag läsa hela? Nej, men då kanske Åsa kan läsa lite. Det är rätt roligt för dig att komma in i våra traditioner. På huvudet finns ögon och två långa antenner och mundelarna. På mellankroppen sitter fem par gångben. Det första paret gångben. Dagtid lämnar sällan sina hålor utan att träd, bassrugar eller dylikt. Kräftorna är allätare och äter bland annat löv, insekter, fisk och kadaver. Ah, bra läst, Marie. Ja, då kan festen börja. Varsågoda! Men det här ser ju fint ut. Det ser gott ut. Första kräftan serverar vi alltid på ett speciellt sätt. Och så spadet från badet. Grattis, Åsa. Första kräftan drickan. Ta en rejäl klunk. Gott. Visst är det? Ja, det bästa med kräftor är att man kan tillreda dem lite hur som helst. Jag tycker till exempel om att ha kräfta i fil på morgonen. Inte dumt. Ja, kommer du ihåg på ditt femårskalas igen så åt vi kräftor med glass och kolasås. Mm, jättegoda kräftor, Peter och Lena. Ska du inte ha ditt skal, Åsa? Eller kan jag ta det? Ja, nej. Du kan ta det. Mm. Knapigt. Mm. Skalet är godast. Eller hur, Marie? Jag vet inte. Du då, Åsa? Tycker inte du att skalet är godast? Nej, jag brukar inte äta skalet faktiskt. I Hälsingland så säger man att om man delar på skalet av en kräftklo så blir man bästa vänner för alltid. Bit av här, Åsa. Ja, kom igen, Åsa. Det är klart ni ska bli bästa vänner när Jens och Marie har funnit varann. Va?
jag har ett jätteviktigt möte kommer jag på med min chef. Så ringdes. Så att Marie, ska du följa med? Ja, måste följa med. Tyvärr gå faktiskt. Ja. Okej, tack så hemskt mycket för en underbar kväll. Hej då! Vad tråkigt att ni måste gå, vi som hade så trevligt. Ja, stackars Åsa, men du, här har någonting gott i alla fall sen jag smötta på jobbet sen. Tack. Han är alltid så omtänksamma. Hälsa Hans, hoppas vi ses snart igen. Ja, hej, hej. Ja, visst. Hej då. Hej då. Hej då.